marsipan, mascarpone, marängmamma. Ni har verkligen överträffat er själva, herrefru Cake. Den här kommer helt klart att vinna i den nationella desserttävlingen. Åh, tack, Pinky. Åh, tack för att du vill transportera den hela vägen till Canterlot åt oss. Ingen orsak, det är med stort pris. Ursäkta mig, men kan vi skynda oss en smula? Den där ser väldigt tung ut. Eller vad säger du, Big Mac? Ja, men då så, Big Mac. Mot tågstationen! Så där är Big Mac. Lugnt och sansat. Tårtan är ömtålig, vet du. Ja, den tog månader att planera och testbaka. Det vore tråkigt om den skulle gå... Sönder! Oroa er inte, herra fru Cake. Remo Dash, Sunshine, lite Pegasus-assistans. Det här fixar jag, ska ni se. Ja, såklart att du gör, Pinky. Vi har aldrig tvivlat på dig. Twilight, kan du komma hit en stund? En extra säkerhetsformel för att gardera upp lite. Säkra för er osäkra. Hörrni, tjejer, en sista grej. Okej, allihop. Nu är vi snart framme. Ser ni, herr och fru Cake? Jag fick hit den utan besvär. Nu måste vi bara få in den. Här. Tack för att ni hjälpte mig. Mysteriet på vänskapståget. Tack ska du ha som låter oss följa med till Canterlot och den nationella desserttävlingen. Festligheterna kommer säkert falla mig i smaken. Festligheterna, va? Alla goda smaker faller mig i smaken. Ja, men den godaste smaken av alla kommer att bli marsipan, mascarpone, marängmumset. Den mjuka, härliga, krämiga marsipanen och syrligheten från mascarponen. Perfekt blandat med den fantastiska, söta, porösa marängen. Det är därför jag kallar marsipan, mascarpone och marängmumset för... Precis! Det är den mumsigaste, underbaraste, härligaste, godaste tårtan i Equestria. Och den kommer garanterat att vinna första pris. Det stämmer ej! För jag, Gustave Le Grand, utmanar din lilla tårta i en duell av delikata delikatesser mot mina exceptionellt utsökta bakverk. Jag är säker på att det kommer att slå ut allt motstånd och kommer att göra mig till le champion. Inte en chans, Le Grand. Donut Joe, vad gör du här i Ponyville? Plockade upp den sista men viktigaste ingrediensen till mitt tävlingsbidrag. Donutstaden! Och med det här superströsslet kommer min stad att slå ut alla andra desserter. Stjäla första platsen och göra min donutaffär berömd. För alltid! Åh, oh, Joe! Dina små donuts kan inte klå mig! Hej, Sam! Vad heter du? Jag heter Mulia Mild. Och skåda min chokladmos älg! Den kommer att gå om alla era godsaker. Vinna första pris och göra mig till den bästa bagaren i Equestria. Madame Mild, du och din chokladälg misstör er. Ditt lilla bakverk kommer aldrig slå min donutstad. Tårten marsipan mascarpone marängmumset kommer att vinna. Din enkla lilla tårta klår inte min älg. Ja, det ser ut att bli en riktigt delikat tävling imorgon. Vi kanske alla borde ta och slå oss till ro och sova lite. Mon sacre cœur, c'est malade. Jag måste säga att jag är väldigt trött. Ja, jag ska också slänga mig i höet. Vänta! Hör ni inte bagarna? Vi måste skydda! Jag är övertygad om att är den bästa desserten i hela Equestria. Och det vet jag att de också vet. Och en av dem kommer att sabotera tårtan i natt. Ni måste hjälpa mig att vakta den. Pink,
Pinky, du överreagerar. Ja, de där bagarna kommer inte att sabotera tårtan. Det kommer de visst! Jag bara vet det! Visst, om du vill vakta den så kör på. Vi vill gå och lägga oss. Jag ska visa dem. Jag ska vara vaken hela natten och beskydda dig. Inget ska få hindra mig från att se till att du är oskadd. Där bagen har lömska baktankar, så jag lämnar inte igen vad som än händer. Vem släckte månen? Bort med hovarna från tårtan, tjuv! Stanna, tjuv! Oj, hur gick det, tjuv? Så jag överreagerar, va? Jag är tvungen att hålla ögonen på dig. Och det är precis vad jag ska göra. Tårtan! Oh, du är makalös. Oj, jag vet. Grattis är väl på sin plats för ett väl utfört jobb? Du kanske ska vänta lite innan du känner dig allt för nöjd, Pinky. Titta. Titta på vad? Va? Nej, vad nu då? Vad är det som har hänt? Det är marsipanmaskarpon med marängmomset! Den är förstörd! Nu måste vi bara ta reda på vem som har gjort det! Du menar vem som har gjort det? Exakt! Vem som gjorde göret? Ja, efter att ha läst otaliga mysterieböcker så vet jag att det enda sättet att lösa det här är att undersöka. Just precis! Och som huvuddetektiv så är det exakt vad jag tänker göra. Ska du undersöka? Ja! Och Twilight blir min blygsamma assistent som frågar löjliga frågor med uppenbara svar. Visst, Pinky. Ska vi börja leta ledtrådar? En utmärkt uppenbar fråga, min kära Twilight. För uppenbara svaret är... Ja? Nej! För jag vet vem som gjorde det! Pinky, hur skulle du kunna veta det? Hur skulle jag inte kunna veta det? Den här katastrofala gärningen har åsamkats av den bagare som visste att dennes bakverk inte skulle kunna mäta sig mot marsipanmaskarpone och marängmumset. Dina små chokladingar höll inte måttet, Gustav! Aj! Bort med klona från tårtan, din usling. Himmel och pannkaka. Mohahaha. Så, du förstörde tårtan så den skulle vara chanslös på desserttävlingen. Men det går ju inte ihop. Vad menar du, blygsam assistent? Oh, först och främst, om du var fastbunden på rälsen, hur kan du då vara här? Oh, det var faktiskt inte en uppenbar fråga. Och för det andra, ingen har sågat i tårtan, utan bitit i den. Kolla bara tandavtrycken. Du har rätt, min gamla vän. Gustave Le Grand är uppenbarligen oskyldig, vilket innebär att förstördes av en annan bagare. En
bagare som inte har rent mjöl i påsen. Just det, det var Joe! Eller som han kallas i spionbranschen. Blond, Joe Blond. Säkerhetssystem. Och Joe är ingen snabb, smidig spion, ser du väl? Han är en bufflig brunett. Hörru! Fast, du skulle passa väldigt bra i smoking. Ja, du kanske har rätt, blygsam assistent. Kanske. Nu när jag tittar lite noggrannare på desserterna så ser jag att en av dem inte kan se mig i ögonen. Pinky, det är ju inte en riktig älg. Precis! Men hon som står bakom älgen fick panik när hon såg vårt mästerliga Så du menar att skurken är... Mulia Mild! Du har väl rätt. Tackar. Men jag var så säker på att det var en av de andra bagarna som förstörde vår På så sätt så ser deras bakverk ännu bättre ut. Alltså, titta bara på Joe's Donuts stad. En spektakulär stad gjord av härligt färska, mjuka donuts strösslade med glittrigt, sprakande strössel. Och Gustavs lysande bakverk gjord av en massa doftande chokladringar av högsta kvalitet. För att inte tala om chokladälgen. En älg gjord på den renaste chokladen, perfekt tempererad med en krämighet som inte är av denna värld. Så varför förstörde sabotören bara marsipanmaskarpone med ringmumset och lämnade de här tre bakverken helt orörda? Höger och vänster och leta rätt på sanningen. Kan alla gå tillbaka till sina platser medan vi undersöker saker närmare? Okej, Pinky. För att komma till botten med det här mysteriet så måste vi hitta några bra ledtrådar. Du var ju här på brottsplatsen hela natten. Du anklagar väl inte mig, hörru? Nej. Men du kanske såg något som kan vara till hjälp. Jag såg en siluett i månljuset. Bra, då tar vi det steg för steg. Sen så jagade jag skurken bakåt i tåget. Men när jag kom dit så var han borta. Aha! Vår första ledtråd. Jag tror jag vet vem som gjorde det, Pinky. Reda? Ja, men jag behöver fler bevis för att vara säker. Vad hände sen då? Jag hörde att någon var i dessertvagnen, så jag jagade bort dem till loket. Men när jag kom fram så såg jag bara konduktören som öste kol. Konduktören, säger du? Men det här stämmer inte. Thank you.
sömn, Pinky? Jo, jag sprang tillbaka till reservvagnen. Ja? Gardinerna stängdes mystiskt av sig själva. Intressant. Någonting annat? Jag hörde hovsteg, en hög smäll. Och sen var det tyst. När jag drog upp gardinerna såg jag tavlan vid dörren satt snett. Men oj, vad är det där? Och sen då, Pinky? Det var allt. Sen var jag kvar här och vaktade tårtan hela natten. Okej, jag sov bredvid tårtan hela natten. Och när du vaknade så var halva tårtan borta. Ja, precis. Nu du så tror jag att jag har det. Se till att alla kommer hit. Vi har en tårtsabotör att fånga. Varför är vi alla här nu då? Nu undrar ni nog varför ni alla är här nu då. Hon är skarp. Vi har kommit fram till hur detta sabotage har uppkommit. Men Yr! Jo, ni förstår. När man utför ett brott så är det viktigt att man inte efterlämnar några spår. Speciellt inte uppenbara spår som den här. Aha! En blå fjäder! Jag visste att det var du! Gustave Legrand! Pinky, Gustav har inte blå fjädrar. Nej, för han har färgat dem! Nej, Pinky. Kommer du ihåg när du jagade sabotören genom tåget och att den plötsligt försvann? Det är för att den flög iväg. Men tjuven tappade en liten grej, minsann. Eller hur, Rainbow Dash? Jag tycker inte ens om tårta. Så Rainbow Dash gjorde det. Fallet är löst. Fallet är inte löst. För när vi kom till loket så såg jag konduktörens hatt. Och inuti hatten låg det här. Så det var du! Det där rosa håret kom från din regnbågsfärgade man. Jag har inte rosa i min man, Pinky. Så du har peruk? Sluta nu! Pinky, tänk nu lite. Du jagade ponyn till loket där du såg att konduktören lastade kol. Men det var inte alls konduktören. Det var Fluttershy. Oj då. Nu har vi det att Fluttershy! Pinky! Nästa ledtråd gjorde mig förbryllad. Du vaktade tårtan när gardinerna plötsligt stängdes. Men det är inte mystiskt. Det är magi. Och när tjuven försökte fly så adderade de en detalj på tavlan. Är det någon mer än jag som upptäckt att Rarities man är lite annorlunda idag? Va? Är det brottsligt att ändra frisyr lite då och då? Jag tycker att det är brottsligt att inte göra det. Jaså. Okej, jag är skyldig. Jag har lösögonfransar. Och jag tog ett bett av tårtan. Det gjorde jag med. Attans, det gjorde jag också. Du fick den att låta så delikat. Utsökt. Wow, det var det. Jag skulle bara ta en liten smakbit. Men det var så gott. Jag bara högg in. Jag är så väldigt ledsen. Verkligen ledsen. Förlåt, Pinky. Det är okej. Vi löste åtminstone mysteriet till slut. Inte riktigt. Vi listade ut vem som nallade av marsipanmaskar på marängmumpset. Men vi vet fortfarande inte vem som åt av de andra bakverken. Helt rätt, Twilight. Vet du vad vi måste göra? Ja, det vet jag. Vet du? Leta ledtrådar! Då så, Pinky. Hittade du bakverkssabotören? Det gjorde jag minsann. Det var inga mindre än bagarna! För det första, Gustav har chokladmos i mustaschen! Och Joe har en bakelse i manen! Och Mulia har strössel i rynkorna! Så, vad har ni att säga, bagare? Jag är så ledsen, Mulia. Men Pinky fick din chokladälg att låta så... très magnifique. Och Pinkys beskrivning av dina ringar fick de verkligen att låta smaskiga.
Och sättet hon pratade om din donutstad. Det gick helt enkelt inte att motstå. Ja, allesammans, då verkar vi ha löst mysteriet till slut. Ja, men nu har vi inga bakverk som vi kan ställa upp med i tävlingen. Det tror jag att vi kan fixa. Kom igen! Kära prinsessan Celestia, idag så lärde jag mig att inte dra förhastade slutsatser. Det är viktigt att gå igenom alla detaljer innan man anklagar andra för att de gjort något dumt. Om man inte gör det så kan man råka anklaga någon för något de inte har gjort. Då kan de bli sårade. Och det kan få en att känna sig riktigt dum. Så från och med nu så kommer jag se till att vara säker på min sak innan jag pratar. Vad säger du om den lärdomen, prinsessan Celestia? Vill du smaka en tugga? Ja, det kan du skriva upp! Ha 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 ha!